Ica och hink här. Jag ska kolla till grabbarna. Kämpa tappert här på eftermiddagen. Från att starta på morgonkvisten. Där uppe är de igång och spacklar, tror jag. Sorry. Thank you, thank you. Så. Så nu är trappen färdig. Tejpad här. Vi ser här. Tar vi och kliver upp här då. Spännande projektet här. En grandios utsikt här. Hey, you're doing fine. Fika. Varsågod. Okej. Oh yeah, that's from okay, but this will be okay. This two, it's finished. Yeah. Good, good. It's okay, ladies. Yeah, I think so. Maybe if you understand. Yeah, I think that this will be great. And the micro cement over this is the Ardex. Yeah. And here you see we put Ardex. Yeah. Here Ardex. We will have. Här ser vi nivåskillnaden där. Men det visste vi om att vi skulle ha. Ja. This. Ja. Was bad and. Ja. fika. Ja, det här blir bra. Så. Gott folk.